Hej på er! Jag ska spela nya Värmlandsvalsen på ett Paolo Soprani 1968. Det blir så här. Alltså nya Värmlandsvalsen. Och vad jag ska följa upp med nu, det är alltså Julabos första komposition som han spelade in någon gång på 40-30-talet skulle jag gissa. Och då ska vi se vad för ljud som passar till det allra bäst. Och då plockar jag väl. Då ska vi se. Ja, då provar vi. Då går tåget. Thank you.
alltså Jularbos första komposition. Och vad ska jag följa upp med härnäst då? Jo, jag tänkte jag ska spela in en låt som Jularbo är väldigt känd för, men sanningen är väl egentligen, det är väl inte Jularbo som gjorde den här låten faktiskt, utan den spelades av tyska blåsorkestrar förr i tiden och var väldigt känd. Den heter Borgholmsvalsen egentligen. Vad är nu det här då? Ja, om jag säger att den Miriamma-vals som spelades, ja som sagt, av tyska blåsorkestrar, så blir ni väl ännu mer förvirrade. Och ja, här är alltså Drömmen om Elin. Alltså Borgholmsvalsen, eller Drömmen om Elin, om ni så vill.